berätta vad du heter. Caroline. Vad är det bästa du vet? Att hålla på med YouTube och åka till Danmark. Tror jag. Hålla på med YouTube och åka till Danmark. Håller eller du på typ hålla på med alla sociala medier, typ TikTok också. Ja, det här att du har ju supermycket följare. På, inte supermycket, inte som Jocke och Jonna eller Therese Lindgren. När började du med det här? Och hålla på med sociala medier? Jag började med YouTube 2015 på nyåret. Eller typ efter nyår, dagen efter nyår 2015. Och för att så många undrade hur jag gjorde mina lumbens. Men sen när lumbens blev, alltså det dog ut. Då så började jag med att vlogga och sånt. För jag ville typ visa att även om man har en funktionsnedsättning eller om man typ jobbar på daglig verksamhet eller bor på gruppboende så kan man ändå typ ha ett vanligt liv som alla andra. För många tror att då sitter man i rullstol och inte kan göra något. Det är ju helt fantastiskt det du gör. Mm. Det är superhäftigt. Har du varit med i Funkisfestivalen tidigare? Ja. När var detta då? 2 gånger, men jag vet inte när. Vilka låtar? Vad du sjöng nu? Den på Guldbananen går den första gången, då sjunger jag Hellre utan dig. Ja. Och sen nästa gång så sjunger jag I miss you till min farfar som hade dött. Caroline vann ju hela Funkisfestivalen med Hellre utan dig. Hur kändes det att vinna? Jag blev ledsen för att det var så många andra som blev ledsna för de inte vinner. Och då ville inte jag heller vinna för jag ville inte att de skulle bli ledsna. Men blev de inte glada sen då? När de hade fått, när det hade lagt sig lite då? Typ jättelång tid efter. Så. Ja. Och då kunde jag bli glad. Det är mycket känslor när man är med i en sån här stor tävling. Men det var roligt när vi var i Stockholm. Mm. Tycker jag. Vi hade jättekul. Ja, jag träffade Jocke. Vem Jocke? Alltså Joakim Lundell. Åh, och det, är det en stor förebild? Ja. När det kommer till sociala medier. Var han där och tittade? Nej, han bara och gjorde någonting. Så jag såg han vid hotellet. Var Jonna också med dig? Nej. Nej, bara Jocke. Ja. Ja, de har mycket följare. Ja, jag får inte jämföra mig med dem när jag redigerar. Den här låten som du har valt den här gången. Mm. Vad är det för någon låt? Vad heter den? Säger jag inte. Är det hemligt? Ja, du får jag. Nej. Den heter Kaxi. Och vem är det som har skrivit den här låten då? Maja Söderström. Det är hon som var vilja i julkalendern förra året. Hon som sa, shit på en fritt! Men du, hur kaxig är du på en skala från 1 till 10 då? Om 10 är liksom värsta kaxiga? Jag vet inte. Vad säger du Malin? Jag tycker inte att kaxig? Du är särskilt kaxig. Jag tycker du är rätt så ödmjuk av dig. Men jag tror också att du vet om att du är jäkligt slipad och intelligent på det du gör. Mm. Du behöver liksom inte vara kaxig. Du har självförtroende. Jag vet inte ens vad kaxig är. Det är när man är så här lite övertuff och... Mm-hmm. Nej, jag pallar inte vara tuff. Nej. Jag vill hellre vara mig själv. Och det är det låten handlar om egentligen. Ja. Vad skulle du vilja säga till publiken? Vem ska de rösta på tycker du? Den de tycker är bäst.